Hej då Paris. Nästa stopp är Nice. Let's go. Vi är nu på väg mot Nice i 300 km i timmen och trots att det går så snabbt så kommer den här tågturen ta nästan 6 timmar. Frankrike är stort hörni. Alltså, här sitter vi där borta på våning 2. Här kan man gå ner också. Så finns det en till våning. Titta vad snabbt det går, alltså det är sjukt. Man måste uppleva det för att tro det, men det går riktigt snabbt alltså. Jag har inget att göra så jag tänker att jag ska dra till restaurangvagnen och ta en titt. Det kanske finns något gott, jag vet inte. Här kan man alltså beställa någonting på typ världens snabbaste restaurangvagn. Nu närmar vi oss Rivieran och vi är lite hungriga så nu äter vi vår medtagna mat. Jag är väldigt taggad på det här. Den här sträckan är en av världens finaste tågsträckor. Så ta en titt på detta. Jag länkar en. Varmt välkomna till Nice är vi. Vi är varmt välkomna till Nice. Vad tycker ni om tågresan? Var den fin? Den gick snabbt och det var fint. Det är verkligen som att man nästan tror att vi fortfarande är i Paris. Alltså, what? Det är Notre Dame. Nu är vi framme vid vår lägenhet. Oj, vad älskvärd vår värld är. Vi är framme i lägenheten i Nice. Det, kolla här, titta här. Wow! Och det blåser inte ens kallt, det blåser liksom kvart. Här är kök, en bäddsäng tror jag det är. Stora master bedroom. Wow, wow, wow! Vi ska gå och handla. Välkomna till Nice. Här finns de sjukaste båtarna. Är 12 då en standard, Victor, eller? Dags att sova lite. Det har varit en lång resdag och vi behöver sömn. För imorgon ska vi bada. Ja. Det blir väldigt kul att bada. Vi syns imorgon. Le Mistral va s'habituer à courir sans les voiliers. Et c'est dans ma chevelure ébouriffée qu'il va le plus me manquer. Le soleil, mon grand copain, ne me brûlera que de loin, croyant que nous sommes ensemble un peu fâchés.